Då ska vi förenkla det här. Vi tar och ser här 3y. Jag vill ha det på gemensam bråksträck. Så jag får dela med 2 och multiplicera med 2 där. Så här kan vi skriva 2 gånger 3 som är 6y genom 2 plus y plus 1 genom 2. Sätter då på vårt gemensamma bråksträck 2 där. Jag har 6y här. Plus Y, plus 1. Det här blir sju stycken Y, plus 1 genom 2. Jag kan ingenting mer göra utan där har jag mitt svar.